I TV4s långkörare, Farmen, får vi följa med 100 år tillbaka i tiden, nåja, åtminstone lite grann. Deltagarna får bo, leva och tävla både med och mot varandra i flera veckor på en gård. Finalisten slutar upp med 500 000 kronor. Men det är viktigt att alla deltagare ställer upp för varandra och hjälps åt med det slitsamma arbetet på farmen. Men det är inte alla som dragit ett särskilt tungt lass. Tim Mäklin, 32, och Fredrik Trygg, 35, är två av deltagarna som hållit ihop under tiden i farmen. Det är framförallt Fredrik som hållit sig undan arbetssysslorna och legat på latsidan, vilket gjort att varken han eller Tim är några tittarfavoriter. Finalveckan är nu väldigt nära och spänningen är olidlig om vilka som ska ta sig vidare till finalveckan. I ett inlägg på Instagram så har Tim Mäklin delat ett videoklipp på när Fredrik berättar vad han tänker om Tim. Det är enbart fina ord som Fredrik har att säga om sin kompanjon, det är tydligt att de har en pakt tillsammans. Detta är vänskap på riktigt. Så tacksam för dig min vän, nu kör vi. Puff puff mot finalvecka. Vamos, skriver Tim i sitt inlägg.